och välkomna till min första video på kanalen. Idag ska vi öppna den här boxen. Jag öppnar. Får jag ens upp den? Ja, det får jag självklart. Ni kommer säkert inte lajka den här videon, eller hur? Aj, jag är mig själv. Aj. Så, nu fick du. Jag fick upp den. Ja, nu fick du upp den. Så här. Like the video. Nu, like the video. Du har inte sönder kortet. Du drog sönder kortet. Nej, det gjorde du inte. Här. Mina amazing boost packs. Amazing boost packs. Ett kodkort. Det ska vi få. Sen. Så. Oj, precis efteråt nu. Så. Här är jumbokortet. Jättefint. Skick. Här är det här kortet. Som ni ser. Du bara kan inte ta ut just nu. Okej, du bara kastar allt. Nu öppnar vi bara booster pack. Så. Let's go. Hoppas på de alla GX. Hoppas jag på. Och som vanligt så har Nintendo inte lärt sig att man ska göra så här. Att de gick sönder. Ja. Här. Håll kameran. Jag öppnar Lukas så det kan ta lite tid. Varför sa du mitt namn? Varför har de gjort så här? Simon, varför tog du sönder den? Så nu. Vänta. Jag fick han upp det. Jag kan. Nej men du får Så. inte så. Det får vara åt det hållet, Simon. Men. Nej, inte så. De sa kodkortet, Simon. 1, 2, 3. Men vad gör du? 4 ska det vara på det nya. 4. Finns det energikortet av alla? De ser ju knappt. Så bra. Jag vill inte säga namnen på alla. Spiro. Spiro. Ja. Oj. Vad är det där? Fromantis. Crushing hammer. Okej, Parasect. Får vi se den här, vänta. Håll still. 70 damage, okej. Nice. Vårt angesande mun, det kan jag öppna själv. Okej, bra. Nu får de inte se det här kodkortet. 1, 2, 3, 4. Så. Visa. Dark Energy. Vänta lite mer hit. Så. Potion. Vänta, vad står det? Goldbat, Subats. Och Torkoal. Torkoal. Alltså den man verkligen ska välja. Cutiefly. Va? Mark Crane. Ja. Och den. Vad var det? Toucan. Okej. Nu, Hur många det pack? här måste vara bra. Hur många pack till? 1. 2 pack. Det där. Och Please face det är det. live. Det är mitt absolut favoritsätt. Mitt är Nästan. Breakpoint. Man kan få. Gå ninja, ja. Nej, vad heter han? What? Nej. Soror break. Så jag.
Ordinal speed. Okej. Den vill jag ha. Kletis. Åh jäklar vad bra den var. Ja, skitbra. Vänta, de ser inte så bra. De ser inte så bra. Här. Okej, ja. Den här hade jag förut. Weezing. Den hade jag förut. Weezing. Alltså, what the fuck? Snowboll. Ah. Lulu. Deerling. Digipath. Mm. Snälla. Oh my fuck. White Gurium! I hallå! Får jag sätta den i ljuset? Hallå. Vänta. White Först! Gurium i hallå. Den ser snygg ut. Okay. Det här måste innehålla något. Bra, kom igen. White Soup Break. Soya Break. Eller Gunninja Break. Då ska man inte göra sådär på. Kommer man inte. För att det är ditt pack. Ja. Okej. Dumma du. Va? Men skit i namnen Okej. nu. De vet redan de här Pokémonerna, fattar du? Nej. Hjärtat. Numel. Sukion. Electrobus. Sukion. Alltså, oh my fucking god. Clefable. Energy. Vi försökte göra en sån här video förut. Och så fick vi så här mega Charizard. I ett pack. Gud. Hej då, vi ses i en annan video. Hej då. Vänta. Gärna kommentera och likea, glöm det att säga. Gärna. Hej då. Hej då.